Nej! Är ni här nu igen? Tjena, Magnus här, det är Fredrik. Vet ni vad? Välkommen tillbaka till State of Decay! Jag tycker det är så jäkla skönt detta spelet. Jag blev lite stressad och sådant många gånger bara. Vet ni vad? Jag har ingen aning här vad... min gubbe han är väldigt tired. Jag hade behövt byta med någon. Men någon är skadad och sådant och jag vet inte alls hur jag ska... göra alls för att få med dem. Jag hade behövt... Kan jag gå och lägga mig någonstans? Var satte jag upp sängar? Oj, oj. Jag kanske ska hålla... Oh, den zombie där ute. Det är någon som öppnar den här jäkla... Den grinden är det någon som öppnar hela tiden. Jag hade behövt bygga någonting här på baksidan också. Nej! Så fort jag går in... Så får jag ett jäkla utdrag. Vem pratar? Låter som du kommer utifrån. Ja, stort samma. Tidigare så berättade vi att hennes pappa hade dött den här i första avsnittet i alla fall. Ja! Tired or injured. Då kan du ju inte vara ute och gå då för tusan. Jag hade behövt byta gubbe. Ja, vi ska se här. Kan jag göra någonting mer? Big. Vi hade behövt göra någon... den här. Kan vi uppgradera den nu? Nej, det kan vi inte. Den här håller vi på med. Det här är bara liksom radio. Mr. Radio. So he'll come see Ed next? Yeah. Only, you're going to need to go get him. From the sound of things, they're penned in pretty good. Great. Okay, I'm on my way. Och jag har precis lagt undan vapnena för att jag ville byta gubbe. Ja, vi tar en sån här, vi tar den. Tar vi. Och sen tar vi lite... med... Oj, oh, jäklar, sluta skrämmas. Vad medicin? Jag behöver några såna. Så. Detta får ta mig tusan räcka. Jaha, då ska vi iväg och... Jäklar vad du skjuter. Då ska vi iväg... Vem är det? Oh, där ute någonstans. Jäklar långt iväg. Get Doc Hanson. Ja. Då ska vi se, jag ska bara kolla hur jag ska köra först. Om jag kör första vänster och sen ut och sen den... Det blir lite... Jag får nu kolla lite då och då faktiskt. Men vi tar... Oh, jäklar vad du skjuter. Så stäng in den så det inte kommer in några zombisar innan jag dör. Så. Kan jag gena där igenom? Nej, det kan jag nog inte. Jag får försöka. Det var ju inte det här jag ville göra nu. Vadå? Va? Okej, så jag ska fjäska för honom med andra ord. Haha. Hur kan du missa en hel bil? Nej. Nej, inte. Jag hatar tidspressade situationer. Men jag ska till vänster här i alla fall. Givetvis är en zombiehord mitt i vägen. Badunk. jag hoppas det här var rätt håll. Undrar om bilen tar skada för att jag kör på lite zombisar. Jag hoppas inte det. Här är rätt trevligt område annars. Jag tycker det är mysigt och fint och sådant. He needs a doctor. Okej. Okay. Jag ska bara hitta vår tusan jag hittar dit också. Det borde ju finnas någon jäkla väg som svänger av någonstans. Nej, fel knapp. Fuck. Okej, jag ska bara fortsätta runt här. Nej. Ja. Jag hoppas jag hinner. Jag ser ingen tidsindikator eller någonting någonstans alls. Så att jag vet inte alls vilket som är... Det är jag, Swedak. Oj, jäklar, här var stenigt.
Fuck the right. Men jag är här för att hjälpa dig. För tusa han. inga zombisar. Ja. Doc says Eli ain't good to move. Hmm. Typiskt. Han har glitchat rakt genom dörren. I don't know if you noticed. But there's a whole mess of them fuckers working their way over here. That's right, Mickey. So why don't we put our friend here to work? Nej. Jäkla hals. Det har varit så hela vintern nu typ. Russgårdisarna är inte det bästa i spelet, men det får vi tåla. Oh, titta här, kan vi ju kan vi plocka lite saker av dem här. We need to set up defenses where we can. All right? Let's start by boarding up these here windows. Mhm. There'll be some scrap lumber in there that'll serve. Vadå, typ jag vet inte, ska jag bara göra så här. Du du du. I guarantee you we don't want this thing turning into a room-to-room fight. Nej. Zombies ain't smart, but they never quit. Nej. They'll find their way in here if there's an opening. Yep. If you give enough time, they'll make one. Yep. Doc's upstairs looking after my little brother. Yep. Don't interrupt him. Nej. Don't you dare let these zombies get up the stairs. Oh fuck. When we make our moonshine strong, should make decent enough firebombs. Kan vi inte stänga dörren? Nej, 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 vi är inte vi är inte klara. Should still be some cask laying around. If you need something with a little bit more boom, put it round through one of those back doors. Vänta, vänta, vänta. Här är ju ing... Vad är detta? Åh... Oh. Nej. Nej, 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 nej! Ni har ju inte ens... Kan jag inte, kan jag inte... Det här är ett fönster jag har missat. Åh, han tar den. Åh, vad bra. Åh, fuck. Jag har inget... Jag har ett skjutvapen med mig, men... Och dörren är öppen. Jag måste stå här så de inte kan komma för trappen. Oh, fuck. Åh! Oh. Vänta, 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 kan jag inte... Va? Har jag... Åh! Oh, det var du! Fan vad han skräms. Ja, jaha! Man kan laga efterhand. Mm, gör det. Kan vi inte slå dem igenom? Nej, laga, laga! Åh! Oh. Ja, men vänta, vad fuck? Jag vet inte om jag ska gå ut och slå på dem, det är jäkligt många. Wow, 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 wow. Jäklar, det där. Nej, nej. Bakom, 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 bakom. Nej, och så är min yxa på väg att gå sönder. Jag är stressad nu. Men så går han lugnt bara. Oh, kolla den stora där. Oh, moda. Hur går det för dig här? Jag behöver vapen. Han snackade om vapen innan, men jag inte... Oh, fuck. Oh, Jesus. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Oh, nej, nej. Nej, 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 nej. Kan jag inte... Fuck. Nej. Jag kan inte göra något! Oh, shit! Jesus! Au, ta han! Oh. Au! Jag vet inte vad jag ska göra! Wow! Oh, jag behöver hela mig också! F, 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 F! Ta ett piller. Hur jäkla ska jag göra med han? Nej, jag har inte den blekaste. Jag har inte den blekaste. Varför tar du inte med något vapen? Ja, det är bra. Skjut. Au!
jäkla. Okej, okay. Så det där var total failure. Man ord behöver jag... Nej, vänta nu här. Mitt vapen är borta. Och jag är hurt. Va? Vadå maybe later? Jag behöver ju... Jag vet inte alls vad jag ska göra nu. Kan jag hitta någon stans att sova eller någonting? Det hjälper ju inte. Jag vet inte alls vad jag ska göra nu. Jag är skadad. Jag hittar inte någon gubbe att byta med. Alls. Hey you. Hey you. Och går jag ut så kan jag inte gå in igen för då får jag ett uppdrag. Ja, ta en sån. Fast jag blir av med influens. Ja, jag får... Alltså, vad du har problem att gå? Åh, oh, jag vet inte vad jag ska göra nu. Hur kunde jag dö så jäkla lätt? Jag är jätteskadad, jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan inte vila, jag kan inte lägga mig, jag kan inte byta gubbe. Jag har... Jag hade ju behövt... Det fanns ju någon innan jag kunde byta med. Relaxed. Away from home. On a mission. Så är de iväg allihop. Oh, kolla. Som vill jag också ha. De är iväg allihopa här. Jag vet inte alls vad jag ska göra. Ska jag liksom bara göra någon random mission? Jag är ju nästan död igen ju. Och han vill ju inte äta medicin. Och så går jag in så får jag ett uppdrag. Direkt. Lovar jag. Ska vi se. Nej, det är ju bra. Jag vet inte, ska jag tillbaka dit igen eller? Uppdraget är att gå dit igen. Garanterat. Vad är detta? Jaha. Jag vet inte, jag sitter och drar mig för det här nu. Jag funderar lite. Hur ska jag få tillbaka liv? Det är inte lönt att ge mig in ett uppdrag när jag har så lite kvar mitt liv bara. Och jag kan inte lägga mig och vila och jag kan inte ta ett vapen eller någonting. Jag kan ju ta med mig någon kanske, men de kommer ju garanterat att dö. Finns det inte någon rest eller någonting? No rest for the wicked! Jag är hurt, jag vet. Jag kan inte göra någonting. Squatting in this godforsaken valley. Nu kommer det. Mm-hmm. Tack för det. So don't go thinking you can force us to take you away from all of this. Because we will shoot you. Schysst. Det är jätteschysst av er. Är bilen också borta, ja? Det är det jag inte fattar. Om jag misslyckades med uppdraget. Två saker. Ett. Varför är den fortfarande markerad att jag ska dit? Två. Varför har jag blivit av med alla mina resurser? Som jag hade. Jag hade ju en annan... den gick ju sönder under uppdraget. Så då borde jag ju haft en till. Tycker jag. Och varför är jag hurt? Varför är jag inte återställd? Så jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra. Okej, jag drar med mig hon den här suputen då. Men det är det att jag är ju... hon är ful. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra alls här. Jag har ingen aning alls. Va? Nu sa de någonting. Nu var det någon som dog eller någonting tror jag. Jag har ingen aning här. Men vet ni vad? Jag tänkte faktiskt gå vidare till en ny serie här. Jag har visat upp det här spelet i alla fall. Jag kan klart rekommendera det, State of Decay. Jag får se vad jag ska köra härnäst faktiskt. Jag har några idéer, men jag säger ingenting till er. Ifall jag ändrar mig det därför. Jag kommer nog köra vidare detta lite AFK ibland där. Jag fattar inte varför jag inte... Vänta, kan han följa med mig? Hey. No. Va? What's our sit rep?
Nej, han pallar inte. För att vad jag kan göra nu, jag kan inte gå och lägga mig någonstans. Jag kan inte äta medicin. Så att vad jag får göra det är att bara vänta. Och jag vill liksom gå vidare i spelet. Eller jag vill gå vidare och spela in saker. Så att vi breakar den här serien här. Rekommenderar spelet. Hittar ni det på någon rea eller billigt på Steam eller Kinguin. Som är länkad här under. De brukar ha väldigt mycket billiga spel. Gå in och kolla där gärna. Damn, I'm tired. Ja, men jag vet ju inte vad jag ska göra för att vila ditt nöt. Det står bara after exploring for a while you will fatigue lowering your ability. Ja. Ska jag bara stå inne i huset då kanske? Vilar jag mig då? Vilar jag mig nu då? Ja, strunt samma. Gå gärna in där och kolla om det är något kul att köpa annars. Men vet ni vad? Ta ett lugnt, ta ett hård också. Ses vi igen 15.00 eller 17.00 beroende på när spelen nästa kommer ut. Ibland är det bara 15.00. Ibland är det 15 och 17. Strunt samma, nu bara drar jag upp tiden. Ha det gött.